Hej och välkomna tillbaka hit till Grand Hotel i centrala Stockholm där vi DTV och Expressen TV sänder live. Det som sker här bakom kameran är ju den exklusiva konferensen Brilliant Minds. Och med, om det ska vi prata om nu med dig, Olle Lidbom. Du är medieanalytiker och också kommunikationschef för Nordstedts förlagsgrupp. Välkommen hit. Tack så mycket. Ja, men vad... Om vi börjar med, vad har Brilliant Minds för betydelse? Det är ju verkligen en så här imponerande kraftsamling som man ser i Sverige. Och det är ju inte så många gånger man ser så mycket höjdare i Sverige. Det är väl typ Nobelfesten och det här. Mm. Och det här har ju också liksom en helt annan popkulturell klang än vad Nobelfesten har. Så att det är ju en manifestation av att Sverige är attraktivt. För utan de här attraktiva... grundarna till Brilliant Minds så hade man ju aldrig fått hit de här höjdarna. Men vad betyder det då för Sverige att det liksom är entreprenörer liksom från företagsvärlden som drar hit det här evenemanget? Ja, men det här är väl drömmen egentligen för alla svenska politiker, att man visar att det både finns ett starkt näringsliv, det finns ett entreprenörskap, det här startas till många stora, intressanta, nyskapande företag. Men att man också har liksom en kulturell och intellektuell uppdrag i det här entreprenörskapet. Så det bockar ju av många rutor i den här svenska drömmen av vad Sverige 2.0 vad det kan vara. Mm. Och det låter ju otroligt lockande, får man ju lov att säga. Och samtidigt som det är mycket hemlighetsmakeri, vi vet inte riktigt vad som försiggår. Men så här, hur mycket yta är det och hur mycket innehåll är det egentligen? Det vet ju inte vi, eftersom vi är inte inne och vi vet inte vad de pratar om där inne. Men det är ju ändå tunga talare. Det är ju liksom inga som lever på att åka omkring och hålla shower. Utan det är både blandat riktiga människor som har gjort riktiga saker. Som en favorit till mig, Barry Diller till exempel, en stor tv-man från USA. Och Barack Obama som trots allt har varit president i världens mäktigaste nation. Så att det, absolut så är det ju någonting som händer där inne som är... som har någon sorts äkthet. Ja. Men vad tänker du då, Ola, om att Brilliant Minds, de säger själva att man ska sprida de svenska värdena om öppenhet, om transparens, om socialt ansvarstagande. Samtidigt så sker det ju helt bakom stängda dörrar. Vi har inte ens fått en kommuniké om vad som sker där inne. Nej, det är ju lite ironiskt. Och jag tänker också att det finns många andra sådana här tillfällen som Davos eller Almedalen som vi har här om några veckor. Där är ju alltid öppet och tillgängligt. Det här är ju motsatsen till det. Och jag har, eftersom de inte genomkommunikerar så får man inte heller någon förklaring till varför man har valt den modellen. Men en förhoppning är väl att det här går att göra, att det här går att öppna upp. Jag tänker, vi har med TED-talk idén där man liksom kan ha den här sortens talare som pratar inför många människor och man kan liksom sprida de här talen till flera människor via YouTube. Så det vore väl en naturlig förlängning av det här. För det är ju lite för hemligt för att egentligen vara riktigt intressant. Ja, men det blir väl en ganska bra marknadsföring i sig, eller? Det är uppenbarligen. Ni står ju här. Alla skriver om det och det är klart att har man Barack Obama och Greta Thunberg på samma hotell under samma veckända, då är det klart att man blir nyfiken. Ja, men det får man ju verkligen lov att säga. Men är det här en trend som vi kommer se mer utav, att man stänger eventen? Det är väl drömmen egentligen, skulle jag säga, för alla eventmakare. Att ha ett stängt event som alla vill gå på, som inte kostar någonting att marknadsföra. Men då krävs det ju också att man har den här digniteten på gäster. Har man Barack Obama, det är inget problem att fylla det eventet. Man behöver inte ens marknadsföra det, utan man kan bjuda in ganska hemligt. Så att jag tror att det är väldigt svårt att upprepa den här liksom magnituden. Om någon annan eventmakare skulle få för sig att man blir startat en Brilliant Mind-kopia, det blir svårt. Men vad säger du om det här evenemanget då, att man inte ens kan köpa in sig för pengar, utan att det är ens karaktär, ens lyskraft som drar in en, så att säga? Och det är väl en klassisk så här nattklubbs idé. Alltså att man har fler utanför på raden innanför. Och de som kommer in känner sig exklusivt utvalda. Får också känna att ja, jag har den här lyskraften som de andra gästerna här inne har. Så att det är ju på det sättet en ganska omodern modell också. Så här Studio 54-modellen. När egentligen allt annat, alla medieutveckling idag går mot det motsatta. Att du ska vara öppen, du har din Instagram story feed liksom som går rakt ut för alla. Här är motsatsen. Och det är kanske det som är lockelsen här också. Att
vi är så vana att få tillgång till allt i transparent räckvidd volym. Och helt plötsligt så får vi liksom bara titta in genom en liten, liten lucka så här. Ja, klart att det blir spännande. Men det är också så här, samtidigt så är en av de här stora politiska skiljelinjerna som går nu, det är ju genom stad och land, eliterna mot folket på landsbygden. Och så här på Grand Hotel sitter ju, jag håller på att säga, den globala världseliten i någon mån också. Kan det här sticka i ögonen hos folk? Alltså, absolut. Det är klart att det här inte öppnar de slussarna däremellan och löser inte upp de knutarna. Och annars tror jag att gemene man struntar nog ganska mycket i det här. Det här är ju någonting som sker i Stockholm som också... grundarna är väldigt så här, typiska stockholmare, elitpersoner. Så det är klart att det är deras... Det är vi som vill vara där inne som är mest nyfikna på och mest intresserade av det här. Mm. Men... så här, man blir ju nyfiken, men om man tittar liksom för företagare, för entreprenörer, är det viktigare då att bli inbjuden? För samtidigt som du säger så har ju liksom marknadsföringskanalerna ändrats, så nu kan man ju synas och höras precis vart som helst. Ja, och det vill, om man tittar på de som är inbjudna här så är det ju en blandning av dels gamla sortens kändisar, men också den nya sortens kändisar som Greta Thunberg, som då verkligen har byggt sig en persona globalt med att ha de digitala och sociala medierna i ryggen. Så att det är väl lite så här, det blir intressant att se, göra, om man kan göra en analys efteråt och se vad var det som lockade. Och sen ur ett så här, lite större perspektiv så undrar man ju också, vad är det för idéer som de här briljanta hjärnorna kommer fram till här inne? Och hur kan jag få förändra mitt liv för det? Eller om du är entreprenör, hur kan jag bli en bättre entreprenör av alla de här goda idéerna som sprids här inne? Eller är det bara liksom ett stort som massivt ryggdunk? Ja, nej men, och det återstår ju som sagt att se, men det jag också funderar på är, för att så här, det är hemligt, det är stängt, och Brilliant Minds säger också att man inte betalar sina talare. Hur viktig är den typen av image och liksom branding också? Ja, men det gör ju det här ännu, alltså man har de här, ska vi säga, ideologiska värdena blir ju bättre, starkare förstås, så man slipper betala för sig. Alltså det, man gör det här för att man är en god människa. Man ställer upp för att man tror på de värdena som i Brilliant Minds och kanske då Sverige står för. Så det gör ju hela konceptet mycket mer attraktivt än om man hade vetat då att Barack Obama hade fått $2 million för att komma hit och tala i 20 minuter. Det hade känts lite sunkigare, helt klart. Mm. Men, och vad tänker du då om liksom, så här, Sverige eller Stockholm kanske då, framförallt som så här, företagshubb? Vem är det som får hit människorna? Är det egentligen Daniel Ek eller är det Stockholm? Jag tror det är mer Daniel Ek. Han hade nog haft svårare att få hit så här mycket folk om det var till Askersund. Men det är klart att han är en sån otroligt stark och bevisad entreprenör. Så att, det blir ju liksom, alla vill vara med den sortens entreprenörer. Så skadar det inte att vara i Stockholm i början av juni. Kan vara väldigt fint väder. Man kan segla hit, som vi såg. Barry Diller seglade hit på sitt jätteskepp. Det är ju härligt. Och så tror jag att det för många utanför Sverige så känns väldigt exotiskt att få vara här. Och vi har Greta Thunberg, vi har Spotify, vi har Ikea, vi har Astrid Lindgren. Vi har liksom de här väldigt goda talespersonerna och starka globala varumärkena. Det finns ju ingen som inte vill lera sig med Astrid Lindgren eller Greta Thunberg. Och vad tänker du då om att vi pratade tidigare här under intervjun att det kommer vara svårt att komma efter och göra en sån här ett sånt här event som Brilliant Minds ändå har lyckats med att skapa uppmärksamhet. Men vad tänker du om man blickar framåt, vad kommer den nya marknadsföringstrenden vara och vem kommer driva den? När det gäller sådana här event så tror jag att det är ju bevisligen så att har man de stora namnen och har man många stora namn så är det väldigt, det underlättar ju då när man ska ut och marknadsföra den här sortens event. Samtidigt tycker jag man ser, vi har ju sett flera liknande sådana här event i Stockholm de senaste åren som inte alls flyger, där man har svårt att få den här liksom, riktigt sexiga kändistemperaturen på det hela. Ja. Där man har lite halvkändisar. Det funkar inte, du måste upp i Obama-nivå. Det tror jag liksom, här, man har lagt ribban väldigt högt där med Brilliant Minds år. Hur ska de toppa det här nästa år? Men det är liksom en Obama-karaktär som krävs nästan för att få såna här grejer riktigt flyga.
Ja, jag tänkte på, det finns en svensk liknande, den fattiga mannens Brilliant Mind som heter Gather. De har ju haft mycket svårare att både få publik och de stora namnen. Sen är det ett jätteintressant program. Kanske ännu mer intressant. Man kanske lär sig mer. Det är liksom en högre nivå på vad som verkligen kommer ut ur det. Men den här lyskraften som man har i Brilliant Minds, den har inte Gather lyckats med. Och till sist då, så funderar jag lite också på de personerna som är här. För att det är ju från techvärlden, det är från medievärlden, det är ju liksom en lång rad branscher. Men det är också mycket kanske skådisar som liksom vill branda sig. Hur viktigt är det personliga varumärket idag? Är det allt? Ja, det är nog kopplat väldigt mycket också till hur de sociala medierna, vilken betydelse de har för oss vanliga mediekonsumenter. Idag så står det ju många gånger och väljer, ska jag kolla Insta-feeden eller ska jag kolla på Netflix eller ska jag kolla på SVT? Och där är ju liksom Insta-kanalerna oerhört viktiga. Och det är ju många av de här kändisarna som är bjudna, skådespelarna typ Cardi B och Joel Kinnaman, de är ju stora i sociala medier. Och det är förstås ett väldigt bra sätt för en sån här festival att marknadsföra sig, att liera sig med den sortens stjärnor som är duktiga i sociala medier. För då får man ju gratis marknadsföringshjälp. Barack Obama och Barry Diller, det kanske inte, liksom, de lyfter inte det här i sina sociala medier, men det gör många av de här popstjärnorna och skådespelarna. Mm. Jättespännande. Stort tack Olle Lidbom, medieanalytiker och kommunikationschef på Norstedts förlagsgrupp, för att du kom hit. Mm. Tack så mycket. Mm. Och tack också till er som tittar på denna samsändning mellan DI-TV och Expressen TV. Vi befinner oss utanför Grand Hotel och vi kommer fortsätta att finnas här under dagen för att bevaka Brilliant Minds.